Klart. Ett. Två. Kör. Kommer iväg i det tionde loppet, V3:ans andra avdelning. Snabb ut nummer tre, Ramachans, som följs av två Stures guldklimp. Där bakom på innerspår ett Rydéns Gemma. Galopp i starten för nummer 12, Extremes Fighter. Ner i galopp nu för ett Rydéns Gemma som tredje häst då istället nummer 6, Valentine Wind. Som fjärde på innerspår följer fyra Koki Hala. Först i andra spår sju Night Star. Diskvalificerad nummer 12, Extrem Fighter, Marcus Niklasson. Som andra häst i andra spår har vi nummer 10, Alfa Giacomo. 500 meter gick på 17,8. Det blir tredje utvändigt för favoriten 8, Konrads Voldemort. Nummer 1, Rydéns Gemma, återkommer, finns i 50 invändigt, sist i andra spår. Där har vi nummer 11, Clint Eastshow, och allra sist på innerspår, nummer 5, Taipan Diablo. I ledningen nummer 3, Ramachan, som nu passerar varvet, gör det på kilometertiden 19,2. Går ut på slutrundan med sju Night Star snett utvändigt. Två Stures guldklimp i rygg på ledaren. Andra utvändigt 10 Alfa Giacomo. Tredje invändigt 6 Valentine Wind. Då attackerar nummer 8 Konrads Voldemort via tredje spår. Tredje utvändigt just nu för 11 Clint Eastshow. Och allra sist i andra spår nummer 5 Taipan Diablo. Tre Ramachan. Leder ut på den sista bortre, snabbt framåt, nummer 8, Konrads Voldemort, 1500 meter på 18,1. 3, Ramachan i ledningen, 8, Konrads Voldemort på utsidan, där bakom nummer 2, Stures guldklimp. I spåren 10, Alfa Giacomo som är framme som femma. Men det är två hästar långt före de övriga med 350 meter kvar i ledningen. Nummer 3, Ramachan har 8, Konrads Voldemort på utsidan. 8 Konrads Voldemort med lite grepp när klockan ringer. Vi har upploppet kvar av V3:ans andra avdelning. Grepp för nummer 8 Konrads Voldemort. Invändigt finns 3 Ramachan. Nummer 8 Konrads Voldemort tar 100 meter till linjen. Kommer att vinna överlägset. Det blir Åke Svanstedt igen. Den här gången sitter han bakom 8 Konrads Voldemort. Resultat lopp 10 V3-2. Här segrade nummer 8 Konrads Voldemort och Åke Svanstedt. 2 blev 3 Ramachan, Ole Goop. 3 blev 10 Alfa Giacomo, Veijo Heiskanen. Ordningsföljd 8-3-10. Segrande Konrads Voldemort är uppfödd av Ove Konradsson i Falköping. Ägd av Sara Bergman och Besab i Luleå AB. Tränad och körd av Åke Svanstedt. Som hälsar välkommen fram till vinnarcirkeln. Varsågoda.
Åke Svanstedt gästar vinnarcirkeln för tredje gången och det besegrar med nummer 8 Konrads Voldemort. Starten först, var det viktigt att vara felfri för det var där orosmomentet fast? Ja, han är ju besvärlig voltstart och hoppar från fjärde spår sist. Då hade jag ett bra spår för honom då och han skötte sig bra. Du satt tredje utvändigt och vred på en 700 kvar. Svarade bra direkt? Ja, han gick rejält sista 700 och gick fort hela sista varvet så jag tyckte det var en bra insats. Upploppet ner, var det en behaglig resa? Ja, det känns inte som att det går så fort om man kör, det fanns ett långt steg, men det blev lätt ändå. Stort grattis. Tack. Åke Svanstedt alltså, som vinner sin tredje seger för dagen med nummer 8, Konrads Voldemort. Segreflering lopp 10, V32, Konrads Voldemort och Åke Svanstedt. Spelsiffror lopp 10, segern till 8, Konrads Voldemort.